De stora fotbollsspelarna kommer tätt. Nu är det Champions League igen. Precis som igår så laddar vi om ikväll igen. Europamästarna är därmed här och Daniel Olenklint är här. Hej! Hej! Vi satt ju igår och myste framför 8 matcher. Nu har vi 8 till. Det är ju som ni vet in i en fas nu då när Champions League-grupperna vänder. Det vill säga samma lag möter varann 2 omgångar i rad. Man har spelat halva gruppspelet. Man går ikväll in då på den 4:e matchen av 6. Man märker ju nu, Daniel, att de tunga elefanterna börjar ruska på sig. Förra omgången så vann alla storlagen i princip. Ja, det stämmer. Även om det satt hårt åt för Juventus som låg under och även Barcelona var i gungning, så var det ju som du säger, alla storlagen löste det till slut. Mm. Ikväll då så är Paris Saint-Germain i en position att man faktiskt skulle kunna bli klara redan efter 4 omgångar då, om man vinner, kanske till och med om man tar en poäng ikväll. Kan det bli så att Paris säkrar sin första eller andra plats? Ja, men så är det såklart. Och jag tror att Paris är väldigt intresserade av att vinna den här matchen för att säkra sin placering som grupp 1. Man är ju samma grupp som Real Madrid, så att det är ju en merit att komma före det spanska storlaget, och det ger ju också en lättare lottning då till våren när man vinner sin grupp. Förhoppningsvis lättare lottning. Mm. Och man kan kanske också ta lite lugnt, rotera spelare. Man behöver inte ta så allvar de här sista 2 Champions League-matcherna. Kan fokusera lite på sin liga och så vidare. Nej, men just PSG har ju en lite annorlunda situation än många andra lag som slåss i toppen av sina ligor. Ja. PSG vet ju att man defilerar hem den här serien oavsett. Va? Mm. Så att jag tror att det är en extra stor tändning för just PSG varje gång det är Champions League. För att det är liksom nästan de enda gångerna de verkligen får möta rejält motstånd. Så att jag tror på fullt fokus som PSG ikväll. Mm. Är det rent av så att du funderar på någon liten spelidé redan här? Så är det. Jag tror väldigt mycket på PSG ikväll. Man är flera klasser bättre än Klubb Brygge. Vann borta med 5-0. Vem hoppade in då? Jo, en viss Mbappé hoppade in i andra halvleken. Gjorde 3 mål och 1 assist på det här inhoppet. Nu är Mbappé med från start inför matchen då. Bortamatchen så hade han ju varit skadad. Nu kommer han att starta från början. Den enda man saknar är ju Neymar. Såklart ett stort avbräck. Men man har visat att Di Maria, Icardi och Mbappé, det är ju absolut världsklass. Det är ju låg odds såklart då på PSG att vinna matchen. Så min spelrek här blir att de leder i halvtid. Det får vi 1,55 på. Jag motiverar det med att PSG är väldigt, väldigt sugna på att avgöra den här matchen direkt. Kommer att starta i högt tempo. Man kommer faktiskt från en förlust i ligan mot Dijon i fredags. Det var en sån där konstig match där man missade alla sina lägen. Så att, ett taggat PSG tror jag går ut på högsta växeln. Så att PSG och leda i halvtid rekommenderar jag. Brygge är ju för alldeles ingen oduglig motståndare. Man går oerhört bra i sin liga. Man har också tagit poäng i 2 av 3 Champions League-matcher hittills. Så att det är ju, vi kräddar ju för all del Brygge här. Men som Daniel säger så är det ju mycket, mycket tungt motstånd när man åker till Paris. Den andra matchen i gruppen, där är det 2 lag som är i behov av poäng. Faktiskt även Real Madrid, som ju möter Galatasaray då på hemmaplan. Ja, och med risk för att låta tjatig, jag kommer faktiskt att landa i samma spelrek här. Jag tror att favoriten löser det, och för att få upp oddset då så väljer jag spela att man ska leda i halvtid. Och jag bygger det på att Real Madrid nu sakta börjar se riktigt bra ut igen. Man kryssade visserligen i helgen mot Betis med spela 0-0 där, men man skapade chans på chans och borde ha avgjort den matchen. Matchen innan där körde man över Leganes med 5-0. Anfallstrion där börjar se bra ut. Rodrigo har man spelat in, en ung 18-åring från Brasilien. Hazard börjar närma sig formen efter att ha varit skadad, och så har vi ju Benzema på topp. Och Real Madrid borde ju ha gjort fler mål i bortamötet. Man vann det bara med 1-0, men man var tämligen överlägsna under vissa perioder. Så att, det är samma där. Ett taggat Real går ut i högt tempo. Då tycker jag att det är klassskillnad på de här lagen. Så att, även här får vi runt 1,55 på att Real Madrid då leder i halvtid. De turkiska lagen brukar ju inte vara lika morska på bortaplan heller. Galatasaray har dessutom haft en ganska blek inledning på sitt ligaspel. Har vunnit 4 matcher av 10, vilket i deras värld är ganska svagt. Så visst är det fördel Real Madrid. Rodrigo här, det är ju läckert när en tonåring slår igenom på det här sättet i de stora lagen. Ja, det roliga är att Vinicius var väl egentligen den talangen man trodde skulle lyfta i Real i år. Han är väl 19 år tror jag. 1 eller möjligtvis 2 år äldre än Rodrigo. Rodrigo är bara 18 år gammal, men har fått starta flera matcher på slutet och verkar vara första valet nu på den ena kanten. Mm. Härligt, riktigt härligt när de unga killarna slår igenom. Vi ska förflytta oss till nästa grupp. Där hittar vi ju Bayern München som lever i en liten schizofren tillvaro. I Champions League går man som en ångvält. Man har kört över allt motstånd, man har börjat oerhört bra. I ligan däremot kärvade.
I helgen drabbades man av en ruskig stjärnsmäll som i sin tur följdes av kicken för tränaren Kovac. Ja, det stämmer. Om du är en minnesgod, du kommer ihåg att man slog Tottenham på bortaplan med, vad var det, 7-2 va? 7-2, ja. Och då var det nog inte många som trodde att Niko Kovac skulle få sparken här en dryg månad senare. Men det går fort i Bayern, man har hackat i ligan, stor förlust i helgen som du säger. Visserligen fick man ett tidigt rött kort på Boateng, men det var ändå en flopp. Bayern München ska inte förlora med 5-1 borta mot Frankfurt, även om man har en man utvisad. Så någonting har inte stämt internt, Niko Kovac fick lämna. Ännu idag när vi spelar in, ingen tränare klar. Nej. Men tänk på då att de har ju alltså Dortmund till helgen också. Mm. Så jag tror ju att Bayern är väldigt intresserade av att visa här nu att man är bättre än vad resultaten visar. Men samtidigt måste man ju ha det här toppmötet i ligan i bakhuvudet då, som spelas redan på lördag. Mm. En kris i Bayern München är ju kanske inte alltid en kris i andra lag. Man leder alltså sin Champions League-grupp i överlägsen stil. I ligan ligger man på fjärde plats, 4 poäng efter serieledning. Så det är klart att det inte är i en formell betraktelse misär i Bayern München ändå. Men visst blir det full koncentration i kvällens match. Det är ju så. Ja, de vill gå säkert ut i högt tempo. Sen kan det vara så att i andra halvlek, om man leder med något eller några mål, så kan det vara så att det smyger sig in lite grann att vi har bara 2 dagars vila innan Dortmund väntar. Mm. Så att, men jag tror ändå som du säger att med tanke på att tränaren fick lämna, det brukar ge en kortsiktig effekt. Så vi får nu se ett pick till Bayern från start idag. Mm. Den andra matchen i den här gruppen är också intressant naturligtvis. Det är Röda Stjärnan som kommer att ta emot Tottenham. Ett Tottenham som har en omskakande säsong som inte alls liknar fjolårets. Och i helgen så var ju Tottenham också involverade i en märklig eller tråkig händelse får man väl säga. När man mötte Everton i ligan. Son, sydkoreanen, fällde André Gomes i Everton. Gomes ramlade, brakade rätt in i Aurier och bröt foten. Det här tyckte skaka om nästan Tottenham-spelarna värre än Everton-spelarna. Ja, sån. Vi känner ju inte de här spelarna personligen, men av intervjuer att döma så är det en väldigt mjuk, känslosam person. Och det var kanske det vi såg också i effekten. Att han bröt ju faktiskt ihop när han konstaterade då att det hade gått väldigt illa med Gomes. Mm. Som du är inne på, det var ingen avsikt att skada, men det råkade bli så att han ramlade väldigt illa, foten gick av och sån bröt ihop. Mm. Vi tror väl ändå att Son är redo för spel här. Så pass professionell tror vi han är. Han har haft ett par dagar på sig att smälta det här. Så att vi räknar med Son från start. Däremot vet vi inte om Harry Kane spelar. Nej. Röda Stjärnan har vi också en viss respekt för, i vart fall som hemmalag. Borta så har det varit så där, man har fått stora förluster, men på hemmaplan så är serberna en helt annan sort, mycket hårdare. Så Crvena Zvezda som de heter kanske kan ha lite skrällchans på stora starka Tottenham. 0-0 mot Napoli hemma. 2-0 vinst mot Liverpool i fjol. Ja. Så att Crvena Zvezda är ett helt annat lag på hemmaplan. Ordet häxkittel kan man nu använda där. Det är fanatiska fans på hemmaplan. Ja. Lite varning härifrån för Röda Stjärnan mot Tottenham alltså. Vi förflyttar oss till grupp C. Där har vi en match mellan 2 östlag som går ruggigt bra hemma i sina ligor. Nämligen Dynamo Zagreb och Shakhtar Donetsk. Hur värderar man de här båda lagen inbördes? Går det? Har vi någon insikt i vem av dem som är bättre än de andra? Ja, jag kan i alla fall konstatera att jag tyckte att Zagreb gjorde en klart bra match i senaste mötet. Jag trodde att Shakhtar skulle vara lite bättre än vad man var i den matchen. 2-2 va? Ja, Zagreb imponerade på mig givet förutsättningarna. Så att jag har nu fått höja Zagreb lite grann här. Man har även slagit Atalanta på hemmaplan och höll ju faktiskt stången mot City ganska länge. Mm. Så att Zagreb är en positiv överraskning så här långt. Mm. Zagreb har ryckt åt sig en ledning i sin liga på 4-5-6 poäng. Ännu värre med Donetsk som har fullständigt krossat lagen i ukrainska ligan, inklusive Dynamo Kiev. Man är mycket, mycket bra. Så att, 2 lag i form, 2 lag som dessutom har en rimlig chans. 2 mindre kända lag som har en rimlig chans att bli 2 här, som förmodligen kommer att bli 2 i den här gruppen. Så det är mycket intressant möte. De övriga lagen i gruppen är ju kanske lite mer namnkunniga. Det är Atalanta från Italien och det är Manchester City. Det ena av dem går strålande, det andra har grus i maskineriet. Ja, och så är det. Atalanta tänker du på. Ja. Tung skada på viktiga anfallaren Zapata. Var fantastisk i fjol, men han är fortfarande skadad och borta några veckor till. Muriel är visserligen en duglig ersättare, men jag håller ändå Zapata minst en klass högre. Frågan är hur Manchester City tänker här. Man har då alltså ett enormt viktigt möte mot Liverpool på söndag.
man har ju i stort sett redan avgjort sin grupp i Champions League. Så att det skulle förvåna mig om inte Pep Guardiola vilar två eller tre eller fyra spelare i den här matchen. Skickar säkert en bra elva ändå. Han har ju en bred trupp, men jag tror att han sparar vissa av sina viktiga kuggar för att Liverpool väntar. Vi var ju inne på det här redan igår när vi snackade om Liverpool, att det blir ju så med de allra starkaste lagen som rycker tidigt i Champions League, att de har råd att rotera i självaste Champions League. Och City är ju naturligtvis ett sådant lag. Men som du är inne på, de har egentligen, de har inte 11 bra spelare, de har ett 20-tal bra spelare. Så är det. Rätt så bra truppläge för tillfället, och då har de ett 20-tal spelare som kan gå in i elvan utan att man tycker att det är väldigt anmärkningsvärt. Ta en spelare som Cancelo till exempel, en ytterback som värvades från Juventus för stora pengar. Han är inte ens ordinarie, och en sån spelare kommer ju säkert att få speltid här, så det är väldigt bra spelare vi pratar om. Mm. Så långt grupp C. Vi förflyttar oss till den sista gruppen, nämligen D, och här har vi ju ännu ett par storlag som har varvat upp lite grann på slutet. Det är Juventus och det är Atletico Madrid. Den här gången så ska båda spela på bortaplan. Juventus får bege sig till Lokomotiv där de spelar en av de tidiga matcherna ikväll. Lokomotiv Moskva alltså mot Juventus. Juve går bra i ligan. Man har tillsammans med Inter ryckt undan lite grann. I helgen spelar man derby mot Torino. Juve vann matchen med 1-0, målskytt, det säger jag, det var min älskling Matthijs de Ligt som gick upp och stänkte dit segerbollen. Juventus ser starka ut. Ja, det gör de. Även om de fick slita i hemmamatchen mot just Lokomotiv. Jag måste säga att jag har imponerats av Lokomotiv. De hade ju väldiga problem i Champions League i fjol. Kom i en svag grupp men underpresterade kraftigt. Jag trodde de skulle få väldigt stora problem med dem. Men de har överraskat. Man har slagit Leverkusen borta. Man var nära att ta poäng av Juventus i bortamötet. Och det som på pappret eller för några månader sedan kändes som en klar Juventus-seger här på bortaplan, det är jag inte riktigt lika säker på att man kan motivera som en klar bortatvåa, med tanke på att Lokomotiv är bättre än vad jag har trott. Mm. Lokomotiv har ju, om inte annat, en god möjlighet till en Europa League-plats. Det vet ni ju, Champions League-grupperna, ettan och tvåan, går vidare till Champions League-slutspel. Trean hamnar ju i Europa League, så det är ju egentligen bara att undvika sista platsen som är det viktiga för en del av de här lagen då, som kanske inte är lika starka. I den sista matchen i den här gruppen så handlade det alltså om Bayer Leverkusen som har gjort en mycket svag höst, både i ligan och här i Champions League, som ska ta emot Atletico Madrid. Atletico i vanlig ordning, även om vi kanske trodde annat, har varit oerhört snåla under hösten. Man inledde ligan till exempel i Spanien med 3 segrar. Därefter har man på 9 matcher bara vunnit 2. 12 matcher totalt, 12 gjorda mål, 7 insläppta. Det här är ett lag som inte satsar så mycket på gladfotboll utan på poäng i alla lägen. Så är det. Och trots att då Godin lämnade, trots att Jimenez har varit skadad, så har laget ett grundspel, ett försvarsspel som gör att motståndarna har väldigt svårt att skapa stora chanser. Och skapar man chanser, ja, då har man Oblak i mål som kanske är världens bästa målvakt. Så det är fortfarande svårt att göra mål på Atletico Madrid. Framåt däremot, Joao Felix, min favorit, skadad. Costa har underpresterat. Så det är faktiskt Morata som har gjort en hel Gamle Morata ja. Ja, som jag har varit väldigt kritisk till. Han hade ju en väldigt svag sejour i Chelsea, men de har fått liv i honom och han ser ut att vara, om inte i sitt livsform, så i väldigt bra form i alla fall. Och kan Morata fortsätta och Joao Felix komma tillbaka, då kan det bli bra tillsammans, men fortfarande är Joao Felix skadad. Nu är det ju du, Daniel, som ska stå för spelräken här programmet, inte jag. Men jag tänker ju att det här blir en målsnål match. Jag är böjd att hålla med. Jag såg ju första mötet. Det var ett väldigt tajt möte. Atletico Madrid vann med 1-0. Just Morata gjorde målet. Men Leverkusen hade svårt att komma till stora chanser. Så att det är mycket som talar för att det återigen blir en målsnål match. Mm. Så långt kvällen Champions League-matcher, hörni. Vi får kasta oss in i leken, se ett par matcher ikväll. Man sätter sig vid 7, man går ut och hämtar en fika, sätter sig vid 9 igen, ser ytterligare matcher. Sen är man glad och lycklig och försöker klara sig ett par veckor innan det är dags igen. Ja, och ännu gladare blir jag då om PSG och Real Madrid kan avgöra i halvtid. Jag tycker att det är mycket som talar för att de här två storlagen kommer att gå ut på högsta växeln. Och det var också mina spelrekar idag. Då är vi klara, hörni. Vi ses. Hej!